Steffo Törnqvists nya hälsobesked berättar om ingreppet, en jävla pers. Steffo Törnqvist syns flitigt i tv-rutan. Nu kommer han med ett dystert hälsobesked att han har en tand som vuxit in i hjärnan. Något som han nu har opererats för. Den välkände tv-profilen Steffo Törnqvist, 67, syns varje fredag i tv-rutan där han är programledare för Nyhetsmorgon tillsammans med kollegan Sofia Gate. Men om vi kommer få se Steffo i rutan på fredag är ännu oklart då han nämligen har åkt på en envis visdomstand. Steffo Törnqvists nya besked om hälsan behöver åtgärdas. När vi inte ser Steffo i Nyhetsmorgon är vi vana vid att han uppdaterar sina sociala medier flitigt. Det är där han berättar om den envisa visdomstanden som har behövt åtgärdas. Saken är den att sista tanden i ena underkäken måste åtgärdas, men det går inte eftersom det finns en ännu mer sista tand, men den syns inte, den bor under tandköttet och har vuxit rakt in i min hjärna. Visdom, folks visdom. Och den visdomstanden sitter nu i vägen för viktig åtgärd och måste därför efter snart 70 år bort, skrev Steffo i ett Instagram-inlägg i måndags. Men enligt tandläkaren var det ett ingrepp som de skulle komma att behöva vänta med att göra. Han riskerar nämligen att svullna upp rejält efter att visdomstanden har dragits ut, och med tanke på att Steffo oftast syns i tv-rutan behövde de vänta tills hans säsong på Nyhetsmorgon är över. Risk för ballongskalle. Min tandläkare sa kanske inte exakt så, men det var vad jag hörde, och om några timmar får vi se. Vi måste vänta tills din säsong på tv är över, svullnaden kan vara i en vecka, det kan se för jävligt ut. Jag hoppades omedelbart att det var en felsägning att svullnaden kunde vara, att det där med, vara, bara har med tid att göra, men jag ställde aldrig frågan, skriver Steffo i samma Instagram-inlägg. Steffo Törnqvist har opererats, spottar blod. Nyligen var det den stora dagen då Steffo skulle få operera bort den eländiga tanden. Ett ingrepp som tog hela 1,5 timmar och tandläkaren hade rätt i att Steffo skulle svullna upp i ansiktet. Och äntligen har Steffo givit oss en uppdatering på hur det har gått för honom. Rapport från Visdomgate, det var en jävla pers på 1,5 timmar att få bort eländet, men svullnaden blev inte värre än typ Marlon Brandos i Gudfadern. Det verkar en del och jag spottar blod och har lite svårt att gapa. Dessutom är min tandläkare förbannad för att jag råkade suga i mig en Gary i eftermiddags, skriver Steffo på Instagram. Steffo verkar redan vara redo för att ta sin an vardagslivet, då han planerar att spela golf. Nu låter jag en bägare glass smälta och så drar jag i mig den med sugrör och imorgon räknar jag med att vara hyggligt återställd och gå 18 hål.